Här kommer 64 sekunder om varför det är bra med bilagor i morgontidningar. Vet du egentligen hur bra en ibladad bilaga fungerar? Vi på Mediekompaniet vet. Vi har nämligen i över 10 år genomfört flera 100 000 intervjuer på över 1 000 kommersiella bilagor. Det gör att vi till exempel vet att en bilaga har ett mycket högt obsvärde. Över 60% av de som läser morgontidningen säger att de observerat bilagan. Och 8 av 10 säger att de dessutom läser den. Det är fler än oss som äter pizza på nyårsdagen. Via Mediekompaniet kan du få din bilaga ibladad i fler än 100 svenska tidningar. Det gör att du kommer att nå minst 3,4 miljoner svenska mediekonsumenter på en och samma gång. Vill du veta mer om fördelarna med ibladning? Kontakta oss på Mediekompaniet. Tack för dina 64 sekunder.